Nu kommer vi få vittnesmål om hur de sjuka och svaga grupperna drabbas och till och med straffas om de uttrycker oönskade åsikter. Och de som vet mycket om detta är Johanna Karsbrandt, för detta egenföretagare inom affärsutveckling, som fick en ny karriär på Sveb TV efter att de blivit synskadad. Vi har med oss Gudmundur Bragason, för detta statstjänsteman som tagit tillvara de svagas intressen genom att medverka i olika mediekanaler. Och vi har också med oss Erik Stefan Sagelind, som är same, som vi ser av hans fantastiskt vackra dräkt. Också frihetsaktivist och har arbetat väldigt länge för de utsatta grupperna i samhället. Varmt välkomna allihopa. Tack! Förlåt att jag skrek. Vilka grupper kan vi definiera som svaga i dagens samhälle och hur påverkas deras röst av bristen på yttrandefrihet? Om vi börjar med dig, Gudmundur, vad säger du? De svaga grupperna är egentligen, alltså det är helt absurt, men det är lite populärt att anse svaga grupper, det är som helt enkelt är mest gångbart att göra snyftreportage hos maktens lakejer, det vill säga journalisterna. De som egentligen är svaga, det är ju de som inte, eller som kan räknas till de svaga grupperna, det är ju de som inte har någon som för sin talan, det vill säga jurister och annat sånt. Och det är ju till exempel vilka för de hemlösas talan exempelvis. Vilka, när det gäller handikappades talan så är det ju ingen som för dem, därför att handikapprörelsen, stora delar av handikapprörelsen är köpta av det socialdemokratiska partiet. Jag kan ju nämna att till exempel Synskadades Riksförbund, man hade ju en som heter Siv Andersson, som var, ja, hon var en slags tjänsteman då, som var anställd, och hon hade ju hand om då vissa såna här resegrejer som de höll på med. Händelsevis råkade ju ledsagare och annat hämtas från SSU och Socialdemokratiska partiet. Det här är ju ganska länge sedan, men en av, det finns en som heter Lena Ridemar, som är hennes dotter, som är fullkomligt inkompetent när det gäller det hon ska syssla med, det vill säga ledarhundsverksamheten, som dessvärre ligger under i förbundet. Och de här människorna, och det är också så att de här, jag har ju försökt rota i det här, och människor som har blivit illa behandlade och annat sånt, och hur illa verksamheten fungerar, de vågar ju inte uttala sig. Det kan man mötas av repressalier. Och som, en annan som har jobbat här, fast väldigt lite då på den föreningen, det var Lena Ridemars syster som heter Mona. Hon heter händelsevis Salin i efternamn. Och så alltså korrupt. Och det innebär att det är i de här, en del av de här grupperna, det är ingen som för deras talan. Vill ni komplettera, Erik Stefan? Ja, jag kan ju säga att det jag har sett genom alla år, och jag går tillbaka till min egen tid som ungdom, att ha yttrandefrihet och rätten att ha ett fritt liv. Jag har sett att, jag går tillbaka till det här med socialdemokratin och menar på att föräldrarollsmentaliteten, överförmynderiet för oss som då var missbrukare på den tiden på 70-talet och bollade oss lite hit och dit. Sen ser jag det här nu när jag rör mig bland människor i Klara kyrka. Jag jobbar nattkyrkan ibland där och kommer att engagera mig mer i Blågula korset nu framöver. Jag ser att de här som hamnar mellan stolarna, det är alltså våra egna svenska som har växt upp och som har drabbats, som har slagits ut på olika sätt, inte pallat med trycket av det samhälle och samhällsstruktur som har växt fram. Vi är inte fria. Vi är alltså under ett inflytande, och det inflytandet är kontroll. Det är att vara lojal, att passa in i den här samhällsstrukturen som är formad. Och det svenska folkhemmet, det var en myt. Det funkar inte, och det låter som att det är så bra, men där i så ser vi att de kväver yttrandefriheten. De lyssnar inte in, bara det de vill höra. Håller du med, Johanna? Eller har du något att tillägga? Ja, jag skulle faktiskt vilja ge ett citat här. Det är nämligen så att det finns ett jättebra citat som sammanfattar hur vi bör vara. Eller bör vara överhuvudtaget. Och det är det här. Jag var naken, ni gav mig kläder. Jag var hungrig, ni gav mig mat.
Jag var sjuk och ni kom och besökte mig. Allt som ni har gjort för mina små har ni även gjort för mig, säger Jesus. Mm. Vilket står i Matteus 25. Och jag vill sammanfatta det därför att är man sjuk eller anses sjuk. Jag har ju inte tappat hjärnan bara för jag har tappat synen. Men då ska man låsas in, man ska isoleras och helst så ska man bli infängslad. Vi har inte begått något brott eller liknande. Men vi ska helst bara vara hemma och inte röra oss ute. Och då brukar jag dra en parallell till Stephen Hawking. Han hade ju ALS, de sa att du kommer dö inom 2 år. Men tack vare att han blev uppmuntrad och fick hjälpmedel så hittade ju han svarta hål och blev jättekänd och levde väl tills han var 76, tror jag. Så att det enda man behöver är, vi är ju inte sjuka i hjärnan på något sätt, utan det enda vi behöver är att kanske kunna få hjälp att komma ut. Men när vi väl är ute så lovar jag att vi förmodligen är mer kompetenta än många andra faktiskt. Mm. Tack Johanna, jätteviktigt. Får jag bara lägga till en liten grej. Och det är att när det gäller just det här grupptänkandet som är typiskt svensk så kallat folk- och socialdemokrati, så tycker jag att när det gäller det som kallas för svaga i samhället, att det som vi huvudsakligen är fråntagna, och det är ett jätteproblem, det är vår rätt att vara enskilda individer. Att man betraktas bara som en del av ett kladdigt kollektiv, inte en individ. Tack Gunnar för det tillägget också. Erik Stefan. Ja, då går jag in på ett annat område. Jag har varit inspärrad på mentalvården med psykos, manodepressiv, med schizofrena drag. Och jag har sett insidan där och jag har faktiskt även sett den från utsidan. Och då vill jag pålysa att där att ha psykos eller att på olika sätt vara under en psykiatrisk utveckling och då bli istoppad deras psykofarmaka när det egentligen finns andra metoder som är mer hållbara. Och då hänvisar jag lite grann till vad Johanna tog exempel på Jesus, och jag är själv troende, jag kallar mig inte kristen. Men jag har ju sett att en väg som hjälpte mig vidare, det var den vägen. Alla finner sin egen väg, det är viktigt. Men det som är, det är en sån kontroll så att till och med psykiatrin kan användas mot det vi i framtid ska se, dissidenter, oppositionella. För att det drogerna de proppar i människor, det kommer de att försöka göra på oss som ställer oss upp och står upp för sann frihet, yttrandefrihet och står emot makten. Då vill de kväva oss. Men om vi fortsätter då med dig Erik Stefan, hur kan vi lösa det här problemet då? Att vidga yttrandefriheten för de svaga i samhället? Det är att vi börjar lyssna på varann och vi börjar organisera upp oss och vi som är vakna, att vi börjar komma samman. Och jag vill aldrig att vi bygger från toppen, från typ att det är en människa på toppen som bygger en rörelse neråt, utan börja ner till och där alltså samlas i olika grupper och sen formar det successivt och bygga upp åt representanter. Och det här kan man alltså göra på 3-4 timmar då det gäller vissa frågor och även då det gäller hur vi kan verka tillsammans. Och jag vill bara hänvisa till Mikael Kromsjö. Jag hade väl hoppats han någon gång kan vara med i en sån här samling. Han jobbar med det och jag har han på besök hos mig nu. Och vi kommer att ha nu på söndag en samling för att då sätta det här i funktion. Och det här tror jag är en sätt att lösa och ta de här olika frågorna. Men det kan jag inte ta här. Nej. För det ska ta för lång tid att börja gå vidare på. Mm. Jag vill lägga till en sak där. Att jag tror att det viktigaste istället för att prata om genus så mycket i skolorna, förskolan och klimathotet och skrämma barn och undra vilket kön de är från ena dagen till den andra, så skulle man ju kunna istället börja prata om värderingar. Vilka värderingsgrunder ska vi uppfostra våra barn med? Ska vi uppfostra med att vi ska se varandras olikheter? Och då pratar vi inte påhittade olikheter här, utan vi pratar om värderingar att någon kanske har tappat synen, eller någon kanske inte hör så bra, och hur vi kan se deras fördelar och att de faktiskt kanske har som en superkraft, brukar jag kalla det mer. Att man kanske får ett annat, man är tvungen att utveckla andra sinnen. Så att jag skulle vilja börja att man påbörjar redan från, alltså från småbarnsålder. Det skulle förhindra mobbing och massa olika saker. Mycket bra. Vad säger du Gudmund? Alltså, jag tycker att det också är väldigt viktigt att man växer, att man inte tillåter andra att
kräva att man själv ska anse sig vara ett offer. Nej. Det har faktiskt gått i förhållandevis har gått väldigt väldigt bra på mig för mig, men det beror på att jag har haft väldigt bra föräldrar och alltså fått en väldigt bra uppväxt. Jag är alltså blind från början och alltså har fått ett självförtroende, och det är det som är viktigt, att skapa självförtroende hos de här individerna, och det vill ju samhället absolut inte som det fungerar nu, utan nej, det ska och utbildningen skulle jag kunna skriva en hel bok om, men i alla fall det är ju exakt. Det är jätteviktigt. Tack så jättemycket. Vi har 5 minuter kvar och det är två viktiga frågor som vi vill ställa. Och det är inte bara vi själva som har ett ansvar i den här frågan, utan även både media och myndigheterna. Och om vi börjar då med media, som du har jobbat mycket med, Gudmundur. Har du tips där? Vad kan de göra? Alltså det fanns ju en tid då journalisterna gjorde sitt jobb. Jag vet ju det, till exempel 1994 då man införde samplanering i färdtjänsten. Då var det jag som tog kontakt då med bland annat i Stockholm. Och jag vågar till och med hävda att jag bidrog väldigt starkt till att färdtjänstens dåvarande chef var tvungen att avgå. Därför att då gjorde journalisterna sitt jobb, alltså hur det fungerade och så vidare. Men när de inte gör det, Det är bara alternativ media. Det är bara de nya medierna vi har kvar. Därför att journalisterna gör inte sitt jobb längre. Jag menar, ta till exempel om det är färdtjänsten. Vi har ju taxichaufförer som, ja, om de kan köra bil är ju till och med tveksamt. Exakt. Men alltså, man kan inte göra sig förstådd. Nej. Och sen är det ju så att GPS, alltså det är sådana navigatorer. Det finns alltså internt lite vissa kretsar. Vi kallar dem där GPS för blatterespirator, därför att de var alltså inte tvungna att kunna, man behöver inte kunna läsa karta längre. Och du vet, funkar inte tekniken, är det något fel då på vägen, så kan inte de här individerna improvisera. Alltså jag kollade det när jag jobbade, att skillnaden på jag jobbade då när jag i borta åt Globen och bor i Jakobsberg. Och då var det så att jag kollar att resa med en som använde en sån här navigator eller den som kunde läsa karta och hitta det kunde skilja en kvart i resväg. Det säger ganska mycket. Tar myndigheterna något ansvar i den här frågan överhuvudtaget? Ja, jag skulle vilja säga att myndigheterna har jättemycket ansvar. För att om du har en biståndshandläggare så tycker de att du kan stå på balkongen, du behöver inte gå ut längre, sa de till mig. Eller att man ska gå ut och fråga folk var man är någonstans och hoppas att de leder hem dig, vilket är våldtäktsrisk, och det finns massa faror med det. Och det är ju för att de vill skära ned på timmar på en hela tiden. Och det här är ett jätteproblem. Samma sak, så fort du säger någonting, då drar de ner dina timmar istället. Säger du något om färdtjänst, då kanske du råkar få samma chaufför, han kommer se att du anmält honom. Och där är också det en kulturell grej, att mot kvinnor så finns det en viss aggression. Och väldigt mycket att de försöker fråga om du har en man hemma, de vill prata om Koranen eller vad som helst. Och det här är alltså ett jätteproblem. Myndigheterna gör ingenting, utan man får liksom, fast man är kanske traumatiserad, stressad eller ledsen, så vet, måste kämpa hela tiden. Så att jag vill ge en eloge till alla som är hemma och kanske känner sig dåliga eller sjuka och vill säga så här, att ni är verkligen mina hjältar varenda dag som ni går upp och ändå kämpar och vill leva faktiskt. Ja, fantastiskt. Vill du komplettera där, Erik Stefan? Ja, jag bara säger att myndigheterna, de gör inte sitt jobb, utan de förlitar sig på frivilliga organisationer, de förlitar sig på kyrkan och de bollar över. Och egentligen inte bollar över heller, utan de sätter folk mellan stolarna inom socialtjänsten, och människor som är psykiskt sjuka får inte den hjälp de egentligen skulle behöva i psykiatrin, och får de inte ens den där, så en del tar livet av sig och mycket annat som sker. Och när de börjar yttra vad de tycker och vad de vill ha för hjälp, nej, då kvävs de och trycks ner helt enkelt. Vi har massor av inkompetenta personer inom myndighetsorganen som inte borde sitta där. De ska gå in och jobba i en fabrik istället. Ja, det är därför de får jobb där. Jag tror de är inkompetenta. Jag tror att de får jobb där därför att de inte duger någonting annat till. Exakt. Helt rätt. Och om vi då är inne på det här med lösningar lite mer, vilka kanaler kan man då vända sig till som svag inom citationstecken för att göra sin röst hörd, och hur
utökar man där utöver att vara här på den här fantastiska bokmässan förstås? Alternativmedia har vi ju. Mm. Och sen har vi också det faktiskt att du kan ju titta, det finns ju olika advokatfirmor faktiskt som man kan kontakta och kolla upp om de kanske vill göra pro bono eller liknande. Det är inte alltid de kan eller vill, men det kan man kolla. För att staten, när de gör vissa sakerna, så går det mot olika FNs mänskliga rättigheter, exempelvis fri rörlighet i sitt egna land har man rätt till. Så tar de bort din färdtjänst så har du rätt att kunna kanske gå till en advokatbyrå. Så skulle jag göra i alla fall. Gudmundur? Ja, alltså, jag har ju så lösningar. Jag tror att det måste vara alltså två saker till. Och dels alltså det är sådana saker som Johanna säger. Men sen också att vad som måste till, det är ju till exempel utbildning alltså i det avseendet att, jag menar, i dagens läge så är utbildningen när det gäller helt blinda barn är ju så eftersatt att de kan inte, många lär sig inte punktskrift och då blir de analfabeter. Och de människorna går ju väldigt lätt att styra. De kan du kväsa och då ligger man ju jätteilla till. Jag gick ju på Tomteboda som var en blindskola på den tiden. Och har ju sagt mycket om den skolan och väldigt mycket om brister är sant. Men vi lärde oss att läsa och vi blev arbetsföra. Mm. Så är det inte idag. Mm. Erik Stefan? Ja, jag säger att jag är av samesläkte. Jag ser på det naturliga. Vi är naturliga och vi ska äta naturlig mat. Vi borde få leva naturligt och fria och vi behöver varann. Och där tror jag att vi tillsammans, och det är det jag menar med de där fratala eller vad det heter grupperna, att man då alla får göra sin röst hörd och så sen bygger man det uppåt tills man får komma fram till en lösning. Och jag tror att vi måste börja jobba på det sättet och vi inom de fria sammanhangen behöver börja finna varandra och se vad för potential som finns i var och en. Och då vill jag hänvisa till Pierre sitter här nere och jag tittade bland oss män där när vi var samlade, de fria män Sverige inom frihetsrörelsen. Jag bara såg där när jag tittar vilken potential i varje man som satt där. Och just det där, hur får vi ut den? Jo, genom att vi börjar komma samman och ha gemenskap och lär känna. Och det finns mycket, mycket, mycket mer. Det finns som potential bara jag tittar ut här. Och det är det här. Kan den få komma till användning? För att vi är fria människor, då ska vi också stå upp för frihet tillsammans. Och det är inte att gå ut och demonstrera i första hand. Det är bara en liten del. Det finns så mycket mer. Tack Erik Stefan, vi måste tyvärr avsluta. Ja. Det finns massor vi kan göra allihopa och det får vi verkligen ta med oss härifrån. Tack så jättemycket för en intressant diskussion. Tack så mycket. Tack. Ja. Och ni som vill engagera sig i den här frågan, kontakta Erik Stefan eller Johanna eller Gudmundur. Mm. Därför att i och med att de sitter på så mycket kunskap, och det gör säkert ni också. Så gör det. Tack. Stort tack.